säga. En av dem är Sandra Dahlberg. Hej! Och Martin Missinga. Ni måste stå ihop lite. Så kan ni stå. Han är ju harptjej. Hörrni, det är väldigt mycket brudar här. Ja, det är typ bara brudar där. Är det bra eller dåligt? Nej, men det är ju jättebra för de här tjejerna som verkligen har klätt upp sig till tänderna och ansträngt sig i 7 timmar att få komma hit och titta på alla andra tjejer som har klätt upp sig fint. Eller hur? En som drar ner ur ringen. Alldeles ytterlig kväll blir lesbisk. Ja, men de andra är ju inte det. Nej. Men bara du och jag är skitjobbiga stalker då. Ja, men nej, får se. Du var inte heller. Jag kör också med ganska platta klackar och det är helt ute i den här världen. Här ska man ha sån här super... Ja, precis. Framförallt så har vi missat dresscoden, tror jag. Du. De flesta har ju långklänning då, va? Ja, just det. Så Mia är rätt klädd. Höga klackar. Bra, Mia. Ja. Ja, nej, jag vet. Ja. Så är det i alla fall. Men det är kul att vara här ändå, eller hur? Absolut. Ciao!